Är det någon som lyssnar på Eminem? Nisse! Ja! Tror du inte jag märker att vi spelar in film? Hej hej! Men jag kan inte prata en tant stockholmska. Nej men hej! Kan jag inte vara på lapp? Ta och presentera någon annan först. Jag heter Greta. Jag är ordförande för Missionskyrkan. Det här är min man. Han dog i kriget. Jag är cykeldäckskonstnär. Och jag heter Birgitta. Tycker om charterresor. Jorden runt, hit och dit, fram och tillbaka. Det är kul. Man får ta vara på dagen. Det är mitt motto. Skål! Vilken tröja jag har. Men du har på dig? Skjorta, väst, brynja. Nej. Och vad har du att säga om Elin? Jag frågar. Elin! Ja? Jag älskar när du filmar för det blir så... Så jag ska komma in. Genom blodets barnhand.